was a surprise. I know that over the years I have occasionally been considered for a prize, but so are hundreds of other people. So I feel very lucky and proud to be selected today. Ja, svensken Thomas Lindahl blev förvånad när han fick beskedet att han skulle få Nobelpriset 2005 i kemi. Han får priset tillsammans med Paul Modrich och Aziz Zansar för att de på molekylär detaljnivå har kartlagt hur celler lagar skadat DNA och felsäkrar den genetiska informationen. Thomas Lindahls del i arbetet är att han upptäckt ett molekylärt maskineri som kontinuerligt motverkar DNAs kollaps. Forskarnas upptäckter är viktiga i kampen mot bland annat cancer. Thomas Lindahl är den första svensken sedan 2011 att få Nobelpriset. Då tilldelades det poeten Thomas Tranströmer. Professor Lindahl kommer från Stockholm och disputerade 1967 vid Karolinska institutet. Han är nu verksam i Storbritannien och han medverkade via telefon från London på presskonferensen. Vad tror du att det kan betyda för svensk forskning framåt, så att säga, att en svensk prisas på det här sättet? Vad detta betyder för svensk forskning? Ja, jag tycker att jag hoppas det uppmuntrar svensk forskning genom att visa att detta är grundforskning som började på Karolinska institutet, och det är basen för allting jag har gjort senare. Så att jag är mycket stolt och tacksam över att ha blivit tränad på Karolinska institutet på det viset. Forskningen är en internationell verksamhet, så jag har sedan dess många medarbetare i världen, inklusive Sverige.